Helt och hållet om hotet från den jihadistiska terrorn om radikaliseringen av unga i Sverige. Vi har med oss en lång rad svenska och internationella gäster, forskare, experter, säkerhetspolis och politiker. Det kallas ibland det nya normala att vi i Sverige och Europa de senaste åren har fått vänja oss vid blodiga bilder och rapporter från större och mindre terrorattacker mitt i vår vardag.